Hej hej! Min dröm skulle vara att få resa till Australien. Så det är en ganska lång resa. Det är härifrån ända bort hit. Och där skulle jag vilja åka runt i en gammal folkabuss med min pojkvän och spana in surfarlivet, för vi är båda väldigt fascinerade av det. Och självklart skulle vi fota massor så att vi kunde dela med oss av det på min blogg. Det finns dock tyvärr ett litet hinder mellan mig, den här folkabussen och Australien, och det är pengarna. Men om jag skulle börja månadsspara redan nu så kanske vi kan komma iväg till Australien nästa sommar. Det är i alla fall vad jag hoppas på. Och jag hoppas också att ni vill rösta på mig så att vi kan göra våra drömmars resa. Hejdå!